Tolop. Vilken yta som uppstår här då. Cabran springer sig fri. Kevin Cabran skjuter in 1-0 för Bromma pojkarna. Redan i den andra matchminuten så ger han hemmalaget ledningen. Och vilken upprullning. Hela vägen från egen målvakt. Och ett otroligt fint anfall från Bromma pojkarna Kevin Cabran. Andra målet i Superettan den här säsongen. Han hoppade in senast och frälste BP när han avgjorde med sitt 1-0-mål mot Värnamo. Här slår han till när han återigen får chansen från start redan i den andra minuten. Fin speluppfattning också från Gerbino Polo, italienaren som Kviberg mot Cabran. Han hinner upp den bollen. Invändigt finns flera spelare. Kviberg fyller på. Och här! Ja, det är ett drömanfall på nytt. När Bromma pojkarna utökar ledningen till 2-0. Och han hinner knappt vara på planen innan han gör sitt första mål i Superettan. Viktor Gökeres målskytt fram till 2-0. Och vilket anfall. Kviberg som varit så bra hela matchen får tillbaka bollen här av Cabran som släpper i helt rätt läge. Så tittar han upp lite innan. Serverar passningen för Gökeres. Ja, inte det svåraste av mål, men Helio var där inne på rätt bra. Mittlåset för Norrby. Ja, till slut så sitter 3-0-bollen ändå för Bromma pojkarna. Snöpligt värre för Norrby. Kristoffer Brandeborn är det som gör målet. Och det är slarvigt i första läget. Och bra gjort sen av Brandeborn när han får chansen framför Holmer. Smanagic. Och han har varit högljudd på planen gentemot lagkamrater och